Välkomna till detta föredrag som ska handla om det elektriska universum. Enligt Martinus kosmiska analyser spelar ju elektriciteten mycket stor i vårt liv och i hela universum. Ja, Martinus säger till och med: hela världsalltet är av elektrisk natur, för allt är elektriskt. Och som vi kan se på symbolen så utgör ju människans kropp också ett universum. Vilket enligt Martinus i princip är analogt med det universum vi lever i. Och även vår kropp är alltså, eller vår organism är alltså, ett elektriskt fenomen i grunden. Och Martinus menar därför att elektriciteten är ett viktigt forskningsområde. Och jag tänkte börja med två citat om Martinus här. Han skriver: det är av allra största betydelse att de jordiska människorna lär sig förstå och behärska de elektriska krafterna. Inte bara den makroelektricitet som vi kallar elektricitet och som i verkligheten är en del av jordklotsväsendets livskraft, utan också den elektricitet eller den livskraft som genomströmmar människornas eget nervsystem och fysiska organism. Och vidare skriver Martinus: människan har alltså, utan att veta det, använt elektricitet långt innan hon upptäckte den i naturen och kom på att använda den i teknikens tjänst. Och det har hon därför att detta att vara ett levande väsen faktiskt är detsamma som att vara ett elektriskt väsen. Och Martinus påpekar att den materiella vetenskapen ännu inte vet vad elektriciteten egentligen är för någonting. Vi känner bara till dess fysiska yttringar. Och några av oss har kanske fått en elektrisk stöt någon gång, så vi har rent konkret upplevt elektriciteten. Men enligt Martinus är ju elektriciteten i verkligheten en andlig energi. Och Martinus beskriver också hur den uppstår i följande citat: genom längtansenergins beröring med instinktsenergin i salighetsriket och genom denna energikombinations beröring med tyngdenergin uppstår den ocean av kraftreaktioner eller energiformer som på det fysiska planet man på det fysiska planet känner till under namn av elektricitet. Och härmed är det första grundmaterialet tillrättalagt för skapelsen eller tillkomsten av en fysisk värld. Elektriciteten utgör bron mellan salighetsriket och den fysiska världen. Bron mellan den andliga och den fysiska världen alltså. Martinus talar, som vi vet, om tre olika former av elektricitet. Mikrokosmisk elektricitet som existerar i atomvärlden. Mellankosmisk elektricitet som genomströmmar vårt nervsystem och utgör material för vårt tankeliv och vårt medvetande. Och makrokosmisk elektricitet som alltså är jordklotets och alla andra himlakroppars livskraft eller livsenergi. Och det är ju denna makrokosmiska elektricitet som vi använder i våra lampor och elektriska motorer. Och detta föredrag kommer till stor del att handla just om den makrokosmiska elektriciteten. Den vetenskap som studerar makrokosmos är ju kosmologin eller astronomin. Och denna vetenskap visar sig domineras av föreställningen att gravitationen är den styrande kraften i universum. Men på senare tid har en växande grupp forskare börjat intressera sig för en ny teori som kallas The Electric Universe Theory. Och enligt denna teori är de styrande krafterna i kosmos eller i universum elektricitet eller elektromagnetism. Och detta låter ju mycket intressant med tanke på Martinus beskrivning av elektricitetens stora betydelse. Och Martinus skriver vidare: arbetet med strålar och vågor och elektromagnetiska krafter inom teknik och vetenskap kommer så småningom att föra mänskligheten fram till att bli mindre materialistisk. I det att man blir klar över att materien, vilket ämne som helst, inte bara är det som det ser ut att vara. Det består av partiklar och tomrum, men tomrummet är genomstrålat av strålar och vågor. Och partiklarna är omgivna av kraftfält som består av många slags vibrationer och våglängder. Men elektriciteten i universum är i det närmaste okänd för mainstream-astronomerna. Man har inte studerat elektromagnetism eller elektriska fenomen överhuvudtaget och kan därför inte identifiera de fenomen eller energier som förekommer i rymden.
Elektriskt universumforskarna däremot har sin bakgrund i studier och forskning inom dessa områden. Och man anser därför att man bättre kan förstå vad som observeras i kosmos. Och man menar att en ny paradigm håller på att växa fram inom kosmologin i det tysta, mer eller mindre, baserat på insikten att universum är genomströmmat av elektromagnetiska energier. Och detta har bland annat samband med att man på senare tid har det skett en utveckling av nya instrument som gör det möjligt att observera och fotografera annars osynliga energifenomen i rymden. Och med radioteleskop kan man nu mäta elektrisk styrka och spänning i rymden. Ja, här ser vi ju den synliga delen av det elektromagnetiska spektrumet visar sig i regnbågens färger. Sen finns det infraröda och mikrovågor som är alltså längre våglängder eller kortare våglängder, ultraviolett, röntgenstrålar och gammastrålar som man nu kan fotografera till exempel. Enligt den rådande mainstream-teorin så utgör alltså gravitationen, eller anser man att gravitationen är den styrande kraften i universum. Men gravitationen är en mycket svag kraft. Jämfört med elektromagnetiska krafter är den nästan noll. Elektrisk energi, ja förlåt, jag skulle nämna också att forskarna inom elektriskt universum teorin jobbar med ett projekt som kallas SAFIR där man gör experiment med plasma och elektromagnetism. Men som sagt, elektrisk energi är mer än 1000 triljoner gånger starkare än gravitationen och ändå är elektriciteten ignorerad inom mainstream-astronomin. Men gravitationen eller tyngdkraften är ju ändå mycket viktig. Enligt Martinus utgör den en manifestation av jordklotsväsendets viljekraft. Och Martinus skriver: tyngdkraften som gör att tingen eller kropparna inte faller ut i universum utan inåt mot jorden är uttryck för jordens viljekraft som håller samman det hela. Samma princip gör sig gällande för vårt eget vidkommande. Om vi inte hade viljekraft skulle våra mikroindivider kunna hoppa ut ur vår kropp. Men det kan de alltså inte göra, som tur är kan man ju tillägga. Och det beror alltså på att vi har en automatiserad viljekraft som upprätthålls av talangkärnor i vårt övermedvetande. Enligt elektriska universumforskarna är gravitationen förmodligen också ett elektromagnetiskt fenomen, men det är oklart hur det fungerar än så länge. Det märkliga med gravitationen är ju att den är omedelbar. Det krävs ingen tid för att den ska påverka ett objekt. Det tar till exempel 8 minuter för solens ljus att nå till jorden, men solens gravitationspåverkan på jorden sker utan att det går någon tid. Så det förefaller alltså som gravitationen är en påverkan som sker utanför tid och rum. Hittills har man ju trott att universum är en tom, död rymd, ett vakuum. Men elektriskt universumforskarna visar att universum är oerhört dynamiskt och fullt av energier. Elektromagnetism och plasma finns överallt i rymden. Och plasma är ju mycket elektriskt ledande, vilket ju också är lämpligt med tanke på att enligt elektriskt universumteorin så är alltså universum elektriskt. Det förekommer alltså elektricitet och magnetfält i alla storlekar överallt i rymden. Och i och med förståelsen av elektricitetens roll så ser man nu samband som mainstream-astronomerna inte ser. Till exempel skriver Val Thornhill, som är en av de främsta förespråkarna av elektriskt universumteorin: från den minsta partikel till den största galaktiska formationen förenar och förbinder ett nät av elektriska kretslopp allt i naturen. Organiserar galaxer, ger energi åt stjärnorna, ger liv åt planeterna och i vår egen värld reglerar vädret och ger liv åt biologiska organismer. Det finns inga isolerade öar i universum. Och i ett föredrag av forskaren Rupert Sheldrake, som också intresserar sig för denna teorin, han pratar om huruvida det kan vara så att solen har ett medvetande och en livsupplevelse baserat på sinnen som kan förnimma elektromagnetiska strukturer
vilka i solens medvetande framträder som dess upplevelsevärld. Och här är han ju inne på liknande tankar som Martinus ger uttryck för, bland annat i följande citat. Tomrummet mellan planeterna, solen och vintergatorna är i verkligheten inte något tomrum. Det är uppfyllt av de levande makroväsendernas medvetande eller ande. Det är sätet för den andliga världen bakom alla fysiska företeelser. Och eftersom den andliga strukturen i det levande väsendet är av elektrisk natur är världsaltets tomrum fyllt av elektriska strålar och vågor från dessa makrokosmiska väsens tankeverksamhet. De tidigare nämnda strålarna och vågorna bildar för de makrokosmiska väsena själva deras synliga världsrym med dennas detaljer och skapelseprocesser, väsen och ting. Elektriskt universumforskarna påpekar att då astronomerna endast räknar med gravitationen som den dominerande kraften i universum så leder detta till en mängd felaktiga och ibland märkliga hypoteser som till exempel svarta hål, neutronstjärnor, mörk energi, mörk materia, krökt rumtid med mera. Och jag ska i det följande gå ner genom några av dessa fenomen och se hur elektriskt universumforskarna ser på den rådande teorin och den rådande förklaringsmodellen och dessa fenomen. Enligt astronomerna så består universum till 72% av mörk energi, 23% mörk materia och 4,6% av vanlig materia eller atomer. Orsaken till teorin om mörk materia är att man har konstaterat att galaxerna inte innehåller tillräckligt mycket fysisk materia för att denna materias gravitationskraft skulle kunna förklara galaxernas rörelser. Och eftersom man tror att endast materia eller fysisk materia och gravitation kan ge upphov till galaxernas rörelser så tror man att det måste finnas mer fysisk materia än den som man kan observera. Och man laddar därför helt enkelt fram tanken att det existerar mer fysisk materia vars partiklar man tänker sig är så små att de är osynliga. Och därför skulle det vara mörkt. Enligt elektriska universumforskarna är det elektriska energier som befordrar galaxerna och alla andra himlakroppars rörelse. Så hypotesen om mörk energi och mörk materia menar man är onödig. Elektriska universumforskarna menar att orsaken till att mörk energi eller mörk materia aldrig har upptäckts eller observerats i verkligheten är just att dessa fenomen inte existerar i verkligheten. Och man menar att astronomerna uppfinner saker som passar in i deras modell. Och man säger skämtsamt att det påminner om komikern Groucho Marx uttalanden. I have my principles. If you don't like them, I have others. Ja, Martinus beskriver ju hur teorier och hypoteser utvecklas som en vidareutveckling av kända fakta. Men elektriskt universumforskarna menar att när det gäller astronomin så har astronomerna i många fall förlorat kontakten med den observerade verkligheten. Och att man ägnar sig istället åt matematiska spekulationer och behandlar dessa som om vore det mer verkliga än själva verkligheten. Elektriskt universumforskarna kritiserar mainstreamastronomerna för att de upprätthåller en attityd av att kosmologin och deras ekvationer skulle vara så svåra att förstå att vanliga människor inte kan begripa den. Och man pekar på att media till exempel ofta illustrerar så kallade genier stående framför en svart tavla med ekvationer. Men Val Thornhill, som jag tidigare nämnde, han skriver: så länge vetenskapsmän inte kan förklara varje symbol i en ekvation så att den blir begriplig i fysiska termer eller klarspråk så förblir ekvationen utan verklig mening. Matematik kan i verkligheten inte förklara något av universums natur. Och det är också intressant att se att Martinus har kunnat beskriva världsalltets eviga lagar och grundprinciper eller på ett enkelt sätt utan att använda komplicerade matematiska ekvationer. Och som vi ska se i följande citat av Martinus så förefaller det som han ger eller delar elektriskt universumforskarnas uppfattning.
Martinus skriver: världsbilden är inte heller ett sammelsurium hoplappat av den moderna världslitteraturens spetsfundiga utläggningar av relativitets- och dimensionsteorier och drömhypoteser som blir mer eller desto mer invecklade och oförståeliga för den vanliga människan ju mer hon krampaktigt anstränger sin hjärna med att sätta sig in i den. Ja, det är av naturliga skäl inte lätt att göra experiment när det gäller astronomin. Men elektrisk universumforskarna påpekar att deras teori är skalbar. Det vill säga att experiment som man gör med plasma och elektromagnetism i laboratorium kan appliceras på kosmos i större skala. Så här råder principen så i det stora, så i det lilla. Och Martinus säger ju också att mikrokosmos och makrokosmos är kolossalt lika. Och detta gäller kanske i första hand atomsystemets likhet med solsystemet. Men enligt elektrisk universumforskarna gäller det också i fråga om elektriska fenomen. Och Martinus skriver om detta: därför är det så vist inrättat i den gudomliga världsordningen att det man inte kan se i makrokosmos eller det stora, det kan man se i mikrokosmos eller det lilla. Och omvänt, det man inte kan se i mikrokosmos, det kan man se i makrokosmos. Astronomen Edwin Hubble är kanske mest känd för att ha givit namn åt ett teleskop som ligger i en bana runt jorden och har skänkt mänskligheten fantastiska bilder på en mängd galaxer och stjärnsystem och nebulosor och liknande. Men han anses också vara upphov till tanken att dopplereffekten kan appliceras på ljuset och därmed till teorin om det som man kallar rödförskjutning. Dopplereffekten känner de flesta till, antar jag, men man brukar ju ta som ett exempel att när ett tåg passerar en observatör och samtidigt avger en signal så upplever observatören det som att signalen stiger i tonhöjden när tåget närmar sig. Och när tåget har passerat och avlägsnat sig så sjunker tonhöjden. Ljudvågorna sträcks ut alltså. Och då den röda färgen i det synliga spektrumet har längst våglängd så tolkar man det så att ju rödare en galax är, desto fortare rör den sig bort från betraktaren och ju mer avlägset är den belägen. Och denna tolkning av rödförskjutningen ledde sedan till teorin att universum expanderar eftersom alla till synes med hög rödförskjutning var på väg bort. Man frågade sig då vad denna tänkta expansion kunde bero på, och en idé lades fram enligt vilken den skulle vara ett resultat av en slags urexplosion för ungefär 14 miljarder år sedan som vi känner som The Big Bang. Detta är ju i realiteten en mycket märklig idé, för i praktiken säger man att i begynnelsen fanns ingenting, plötsligt exploderade ingenting och skapade allting, både tid och rum menar man. Och man illustrerar denna i denna konformade figur så försöker man på något sätt visa hur Big Bang ska ha gått till. Men som vi ska se så är det mycket som talar för att Big Bang-kosmologin är felaktig. Och detta beror till stor del på en mans forskning. Han hette Alton Arp och han dog för några år sedan. Han var en framstående astronom och före detta medarbetare till Edwin Hubble. Och han är känd för sitt arbete med att kartlägga ovanliga galaxer. På 60-talet så upptäcktes de så kallade kvasarerna som är några av de mest energifyllda objekten i universum och uppvisar mycket hög rödförskjutning. Alton Arp upptäckte att nyskapade kvasarer med hög rödförskjutning existerar i anslutning till och är förbundna med galaxer som har låg rödförskjutning. Så detta kan man se på denna bild. Detta är då en galax med låg rödförskjutning. Och här är en kvasar eller en galax med hög rödförskjutning. Och enligt den gängse teorin skulle den på grund av sin höga rödförskjutning befinna sig miljoner ljusår bortom denna. Men Alton Arp upptäckte att det alltså finns en slags plasma eller energibrygga mellan dem som alltså tyder på att de befinner sig på samma avstånd från betraktaren men har olika rödförskjutning. Så dessa observationer innebär att den rådande tolkningen av rödförskjutning kan alltså inte vara riktig. Alton Arps hypotes är att rödförskjutningen är relaterad till kvasarernas ålder. Att nyskapade kvasarer har hög rödförskjutning och efterhand avtar den.
Här är en bild på en konstellation som kallas ARP 87. Halton ARP har fått ge namn åt en mängd sådana här olika konstellationer. Så Halton ARPs forskning visar att rörelseförskjutning inte är uttryck för att universum expanderar. Och därmed finns det inget motiv för Big Bang-hypotesen. Halton ARPs observationer var så kontroversiella att han inte längre fick använda de stora teleskop han hade använt tidigare. Och tidskrifter ville inte längre publicera hans observationer. Av denna anledning har han blivit kallad vår tids Galileo. Galileo blev ju också förbjuden av inkvisitionen att titta i sin kikare och att publicera vad han observerade. Ett annat fenomen är den så kallade kosmiska bakgrundsstrålningen, som är en elektromagnetisk strålning som är densamma vart man riktar mätinstrumenten. Den har liksom ingen specifik källa. Och av någon anledning så har man tolkat det som ett bevis för Big Bang. Men det visar sig nu att denna strålning aldrig har uppmätts utanför jordens atmosfär. Och nu tror man att den kommer från vattnet i jordens hav och i vattnet i atmosfären. Elektriska universumforskarna menar att Big Bang-teorin har mer att göra med religiös tro än vetenskap. Teorin går ju emot fysikens mest grundläggande lag, att något inte kan skapas ur intet. Och man anser att Big Bang-teorin utgör en skapelsemyt snarare en slags trosdogm. Och det är intressant att påven Franciscus bara för något år sedan uttryckte stöd för denna teori. Men Martinus uttrycker klart att universum inte har uppstått genom någon explosion. I en artikel i Cosmos citerar Henning Laug Martinus som säger: man kunde med samma rätt påstå att en bok hade blivit till som ett resultat av en explosion i ett tryckeri. Och vidare skriver Martinus att klot och stjärnor skapas inte ur ett intet genom en explosion i ett tomt rum. Nej, rummet är uppfyllt, men det är alltså en evig realitet, ett evigt levande väsen. Och i Danmarks Radio i programmet Morgontankar sa Martinus: världen har inte heller börjat genom en explosion eller något som helst annat. Och forskaren David Dilworth säger att Big Bang-teorin kommer att kollapsa under sin egen tyngd av antaganden. En annan teori som förespråkas av astronomerna är att gravitationen kan kröka rummet. Följande citat har jag hämtat från tidskriften Illustrerad vetenskap. Enligt Einsteins relativitetsteori så blir ljuset från avlägsna stjärnor eller galaxer böjt av mellanliggande galaxers gravitationsfält, så kallad gravitationslins, och producerar därigenom flera bilder av den aktuella galaxen när den ses från jorden. Teorin beskriver hur tyngdkraftfältet runt en kropp som solen kan ändra själva rummets form. Det som sker är att tyngdkraftfältet kröker rummet. Och detta illustrerar man i denna teckning. Den streckade linjen visar vad man menar en galax skenbara position. Den verkliga galaxen får man alltså dold bakom. Här är det en observatör på jorden till exempel. Och här är ett massivt objekt, en galax till exempel. Och bakom den finns en annan galax som är osynlig för den betraktaren. Men man tänker sig att det blåa fältet representerar här gravitationsfältet som man tänker sig skulle kröka rummet. Och därför så menar man att ljuset från den här bakomliggande, när det når fram till detta gravitationsfält, följer rummets krökning och når betraktaren på det sättet. Så han får den illusoriska upplevelsen att han ser ett objekt där och ett objekt där. Och samma sak visar på den här bilden som ett fotografi som kallas Einsteins kross. Man menar alltså att den centrala galaxen är verklig, medan A, B, C och D skulle vara hägringar, så att säga. En illusorisk upplevelse av en annan galax som existerar bakom den. Och motivet till den där tanken är att den har låg rödförskjutning och A, B, C och D har hög rödförskjutning. Men elektriska universumforskarna påpekar att gravitation kan ju endast påverka objekt med massa. Och då massa, eller... nu ska vi se här. Och då rummet liksom inte har någon massa, så kan det inte påverkas av gravitation.
krökta rum menar man existerar därför inte i verkligheten, utan det är en matematisk spekulation. Och vid det tillfället ska Martinus ha fått frågan huruvida det existerar krökta rum, och Martinus lär då ha svarat att rummet inte är krökt men energierna går i kretslopp. Till detta uttalande av Martinus har jag ingen citation, citatkälla, så får tas med en dypa salt. Ole Terkelsen. Det kanske det var, ja. Ole Terkelsen. Han ställer frågan till Martinus. Ja, okej. Okay. Ett annat fenomen som varit aktuellt den senaste tiden är vad man kallar det så kallade supermassiva svarta hål. Forskare påstod ju för något år sedan att man hade funnit, eller för det första gången hade en bild av ett sådant svart hål som skulle finnas i galaxen som heter Messier 87. Det var därför att man sökte förklara utstrålning av starka utstrålning av energi från galaxens centrum. Och då rådde man fram teorin att det existerar vad man kallar supermassiva svarta hål, vilka man antar bildas genom att stjärnor kan implodera till noll volym men ändå innehålla oändlig massa. Det är något att fundera på, huruvida detta är möjligt i verkligheten eller om det är inom matematiken som det är möjligt. Man tänker sig då att gravitationen är så stark att även ljuset dras in i dessa tänkta svarta hål. Och man menar därför att de är osynliga. Och man kan alltså postulera att de existerar, men ingen kan se dem. Och då ingen kan se dem är också svårt att bevisa att de inte finns. Nobelpriset i fysik 2017 gick till forskare som meddelade att man hade registrerat en så kallad gravitationsvåg, vilket man menar skulle vara en rörelse i rumtiden som haft sitt upphov i en kollision mellan två svarta hål för 1 miljard år sedan. Och den rörelse som man menar sig ha registrerat, som alltså kom från denna kollision för 1 miljard år sedan, den motsvarar 1/10000 av en elektronbredd. Idén om svarta hål har blivit en orubblig sanning för astronomerna och uppenbarligen även för Nobelstiftelsens representanter. Som vi såg tidigare så påpekar ju elektrisk universumforskarna att gravitationen endast påverkar objekt med massa. Men varken rum eller tid har någon massa och kan alltså inte påverkas av gravitation, menar man. Och man anser även att rumtiden inte är någon självständigt existerande entitet, så idén att en gravitationsvåg skulle kunna röra sig genom rumtiden menar man är rent nonsens. 2012 observerade astronomerna att gasmolnet som kallas G2 närmade sig området för det svarta hålet som man påstår finns då i Vintergatan. Och man förutsade då att det skulle spaghettifieras och slukas av det svarta hålet. Men inget hände. Som vi kan se på bilden så G2 survived, det överlevde. Men trots detta fortsätter forskarna att tro att det finns ett svart hål. Detta är den bild som man menar är den första bilden på ett svart hål. Men bilden är inte ett fotografi. Någon fotografi existerar inte. Bilden har skapats genom att sammanställa mätdata från 8 radioteleskop. Man har använt sedan en algoritm som syftar till att finna ett hål, och kort sagt har all information som inte så att säga pekar eller leder till ett hål har filtrerats bort. Elektriskt universumforskare menar att detta är ett tvivelaktigt och ovetenskapligt förfaringssätt. Enligt elektriskt universumforskarna beror det så kallade jetstrålarna inte på något svart hål utan på att elektriska energier strömmar in i galaxerna via deras spiralarmar, och när koncentrationen av elektromagnetiska energier når en viss nivå så bildas vad man kallar plasmoider, som är någon slags koncentration av elektricitet och plasma. Och det sker då en utlösning av energier som visar sig i form av de observerade jetstrålarna. Enligt Martinus existerar ju de högt utvecklade planeter i Vintergatans centrum. Dessa planeter korresponderar telepatiskt med jorden och sänder höga andliga energier till jordklotet som är inne i den process som Martinus kallar den stora födelsen. Det vill säga jorden håller på att få kosmiskt medvetande. Dessa tankeimpulser ligger enligt Martinus till grund för utveckling inom vetenskapens olika områden och inom konst och litteratur.
Och det var även dessa andliga impulser som skapade förutsättningar för Martinus att kunna inkarnera på jorden, och genom att vara på våglängd med dessa energier kunde skapa de kosmiska analyserna. Så allt tyder ju på att elektrisk universumforskarnas uppfattning är riktig. Något svart hål förefaller inte finnas där. Ja, här ser vi Nikola Tesla som han har sannolikt inspirerats av dessa impulser. Han är ju mest känd för uppfinningen av växelströmsgeneratorn, och vi har ju honom att tacka för ljuset i våra lampor och i våra elektriska motorer. Tesla, han var ju mycket intresserad av den stora pyramiden i Egypten som kallas Cheopspyramiden, som man menar hade elektriska egenskaper, och han konstruerade flera anläggningar som med pyramiden som modell. Men jag kan inte komma in på det riktigt i detta föredrag. Men Tesla var även den första som gjorde experiment med trådlös energiöverföring. Han ansåg att det fanns en outtömlig energikälla i den elektriska spänning som existerar mellan jordytan och den kringliggande atmosfärens olika lager, eller den kringliggande rymden. Och Tesla menade att denna energi kunde bli gratis tillgänglig för hela jordens befolkning. Eftersom Martinus menar ju att all energi och materia består av olika grader av spänning mellan tyngd och känsla, alltså mellan eld och kyla. Och eftersom alla planeter per definition så att säga är varma jämfört med den omgivande rymden som alltså är kall, så finns det av sig själv så att säga ett spänningsförhållande mellan planeternas värme och den omgivande kylan. Och när Martinus talar om spänning mellan tyngd och känsla, så med tanke på att han i det första citatet jag nämnde sa att allt är elektriskt, så är det ju sannolikt att denna spänning mellan tyngd och känsla är av elektrisk natur. Martinus säger i ett föredrag att i framtiden kommer vi att använda energi som finns överallt och som vi kommer att ta direkt ur rummet. Kanske är det denna elektriska spänning som Martinus avsåg. Martinus var ju kosmisk till sin identitet, men i sin fysiska inkarnation så han ju skandinav. Och det är intressant att se att två andra skandinaviska forskare har haft och har fortfarande mycket stor betydelse för förståelsen av universums elektriska natur. Dels den norske forskaren och fysikern Christian Birkeland som upptäckte norrskenets och solvindens elektriska natur. Och dels den svenska fysikern Hannes Alfvén som fick Nobelpriset i fysik 1970 för sin forskning angående elektromagnetism i rymden. Hannes Alfvén upptäckte bland annat vad som kallas dubbelskikt. Dessa beter sig som cellväggar i en levande organism. Det är liksom i experiment i laboratorium. Så de skyddar sig genom att kapsla in objekt som förs in i plasma. Alfvén ansåg att dessa cellväggar bör betraktas som ett nytt objekt i rymden och att det ger rymden en allmän cellulär struktur. Ja, här ser man en hjärncell till vänster och till höger, en cellliknande struktur i rymden. Och nästa bild visar Birkeland i sitt laboratorium där han gjorde en vakuumkammare med en konstgjord jordklot som han utsatte för påverkan av elektromagnetiska energier. Och det var så han kom fram till norrskenets och elektriska natur. De energiströmmar som Birkeland upptäckte har fått namn efter honom och kallas Birkelandströmmar. Birkelandströmmar har spiralform och förbinder himlakroppar och galaxer över kosmiska avstånd och kan vara många ljusår långa. Och man anser även att dessa strömmar är involverade i galaxerna, solsystemens och planeternas eller alla himlakroppars rotationer eller rörelser. Även på sydpolen finns det ju norrsken, så det kallas ju sydsken eller aurora australis. Och även på Saturnus, som vi kan se på nästa bild, finns det liknande elektriska fenomen. Birkeland blev väldigt hårt kritiserad av mainstreamforskare på sin tid.
Och en skrev flera artiklar i vilka han menar att Birkeland måste vara galen som tror att det finns elektricitet i tomma rymden. Och denna attityd finns faktiskt kvar i mycket hög grad fortfarande bland mainstream-astronomerna. Men Birkeland och elektriskt universumforskarna får, som vi ska se i nästa citat, stöd av Martinus. Martinus skriver: jorden är omgiven av väldiga elektriska krafter som utlöses från solen. Mellan solen och jorden finns det alltså en förbindelse som ligger bortom den synliga världen. Av och till kommer dessa elektriska krafter till synes vid särskilda utlösningar. Men normalt är de inte synliga när det går genom världsrymden. Världsrymden är alltså uppladdad av väldiga magnetiska banor genom vilka krafterna utlöses. Och detta berör Martinus även i symbol nummer 56. Martinus skriver: tankekraften som utlöses genom atomen håller dessa elektroner på plats, liksom solen håller jordklotet och de andra planeterna på plats. Och vidare skriver Martinus: solen sänder ut en mängd elektriska och andra krafter och håller därigenom ett visst område av universum vid liv, det vill säga planeterna i dess system. Detta område kallas ju heliosfären. Och vidare skriver Martinus: ja, här ser vi en bild på solen i ultraviolett. Och där uppe kan man se Venus klockan 11 ungefär. Porten in till den materiella världen är alltså soltillståndet eller eldtillståndet. Nere i vår organism har vi dessa solar eller atomer som är samma slags kraftcentrum som vår sol. Vad är det som sker? Det som sker är att den psykiska energin utvecklas. Den koncentrerar sig fram och kommer genom atomen och in på det materiella planet på samma sätt som sker genom solarna i makrokosmos. Så den aktivitet som vi ser på solen är alltså en materialisation där andra energier koncentrerar sig fram och strålar in till planeterna. Jag tänkte visa en liten bild, en del av en film där man kan se här en plasmasfär som förefaller ta energi från solen och sedan försvinner därifrån. Men om denna bild kan jag inte säga så mycket, eller denna film, så jag bara tyckte den var intressant att visa. Ett annat fenomen som astronomerna studerar är det som kallas pulsarer. Man har observerat pulser av röntgenstrålar som, och enligt mainstream-astronomerna, dessa pulser är då symboliserat med de blåa färgerna här. De blåa strålarna. Enligt mainstream-astronomerna så uppstår pulsarer i dubbelstjärnesystem genom att en av stjärnorna imploderar, och genom att ta materia från den andra stjärnan koncentreras det så stor täthet att en tesked full skulle väga 1 miljard ton på jorden och bilda en pulsar med en rotationshastighet på mer än 1000 varv per sekund. Denna teori baseras alltså på föreställningen att pulsarerna måste förklaras som ett gravitationsfenomen. Elektriskt universum forskarna menar att en stjärna skulle ha fallit sönder redan vid betydligt lägre rotationshastighet. Och enligt elektriskt universum-teorin så har alla stjärnor och planeter en elektrisk laddning, precis som partiklarna i atomvärlden. Och pulsarer, menar man, är relaterade till elektriska urladdningar mellan olika himlakroppar. Denna bilden är ju en tecknad bild som ska illustrera en sådan reaktion mellan två planeter där elektriska laddningar utlöses. Men som vi såg i tidigare citat så skriver Martinus att de elektriska energierna är osynliga när de går genom rymden. Så den här kanske är något överdriven. Eller också kan det också se ut så om två planeter kommer väldigt nära varandra. Enligt Martinus så är ju vårt mikrokosmos i princip lik vårt makrokosmos. Och som vi kan se i nästa symbol så äger liknande urladdningar rum i vårt inre. Martinus skriver att när en människa blivit hetsig blir hennes atomer för mycket uppladdade.
Denna överuppladdning ska ju utlösas och då kommer elektronerna ur sina banor. Så snart det kommer ur banorna kan det dras ihop så att det blir explosioner och en sammanstötning uppstår med den främmande områdets elektroner, precis som ute i världsrymden. Enligt elektriska universumforskarna har liknande urladdningar och sammanstötningar ägt rum i vårt solsystem i forntiden och har orsakat stora katastrofer på jorden. Och man är här influerad av forskaren och författaren Immanuel Wilikowski. Wilikowski ägnade 10 år åt att studera myter från hela världen. Och han kom fram till att i forntiden upplevde människorna på jorden en mycket mer dramatisk himmel än i vår tid. Vilket han menar utgör grunden för många av de myter och sägner som förekommer över hela planeten. Han menade att längre tillbaka i tiden var solsystemet instabilt och elektromagnetiska urladdningar ägde rum mellan olika planeter. I sin bok Worlds in Collision nämnde Wilikowski till exempel att i myter från Sydamerika berättas om en lång natt som varade i flera dygn. Och på motsatta sidan av jorden beskrivs en motsvarande lång dag. Dessa tillstånd menade Wilikowski bland annat orsakades av planeten Venus som kommit ut ur sin bana och i form av en gigantisk komet rörde sig genom solsystemet och kom nära jorden och Mars. De elektriska urladdningar som då skedde blev upphov till omfattande globala katastrofer, översvämningar, ökenbildning och till att jordens rotation tillfälligt avstannade. Martinus lär ha läst Wilikowskis bok som i dansk översättning heter Kosmiske kollisioner. Eller så har han fått höra talas eller berättas om den av sina vänner. Boken var en global bestseller på 50-talet. Den kom ut 1950. Och den var så kontroversiell att den faktiskt brändes av mainstreamforskare i USA. Men det förefaller som Martinus har inspirerats av dessa berättelser i följande citat. Man får i detta sammanhang inte heller glömma den rika skatt av sägner som vetenskapsmän samlat från jordens alla folkslag. Där det finns en mängd berättelser från vitt skilda delar av jordklotet om våldsamma naturkatastrofer, om syndafloden, om Atlantis undergång, om solen och månen som stod stilla, om en lång natt på den ena sidan av klotet och en motsvarande lång dag på den andra, om en främmande planets närhet och mycket annat. Naturligtvis tror det många människor säga att detta är endast sagor och myter, men berättelser från länge sedan svunna tider har alltid något av sagans atmosfär kring sig. Bakom dem ligger dock realiteter och framtidens forskare som kommer att vara mindre fariseiska och dogmatiskt inställda än de flesta är idag kommer att uppdaga och förklara många ting som bekräftar att jordklotet en gång i forntiden kommit för nära ett annat klot och att detta åstadkommit en axelutning som kosmiskt sett är en invaliditet i dess fysiska organism. Och denna bild visar ett område på Mars, den stora dalen som kallas Valles Marineris, som är 4000 km lång. Av elektriska universumforskarna så anses detta vara ett spår av en elektrisk urladdning mellan Mars och Venus. Och det är inte omöjligt att vid denna händelse, att det var då Mars kanske förlorade det mesta av sin atmosfär och blev en döende planet. Man kan ju jämföra med en bild på elektrisk urladdning på papper i laboratorium. Ja, jag har här i kortet berört några av de fenomen som studeras inom astronomin och några aspekter av de olika synsätt som förekommer. Det finns ju naturligtvis mycket mer att säga om teorin om det elektriska universum som representerar ett nytt och mer levande sätt att se på kosmos. Men om man sammanfattar några punkter som så att säga definierar elektriskt universumteorin så kan man säga att enligt elektriskt universumforskarna är universum uppfyllt av elektromagnetiska energier och strömmar. I galaxernas centrum finns höga koncentrationer av elektriska krafter, inga svarta hål. Big Bang-kosmologin är felaktig. Universum utvidgas inte
och dess utsträckning i rummet är liksom dess ålder är okända. Universum är förmodligen oändligt och evigt. Universum är sannolikt levande. Vi ser alltså att man börjar närma sig Martinus syn på livet. Och när vi tittar upp mot stjärnorna en mörk natt så ser vi Martinus in i ett makrokosmiskt levande väsens fysiska kropp. Dess mikrokosmos. Och den information som vi kan inhämta i det makrokosmos som denna kropp utgör kan alltså bidra till vår förståelse av vår egen fysiska kropps inre. Martinus skriver: av detta kan vi lära oss att förstå vad det är vi ser ute i världsrymden. För vi kan verkligen genom dessa stjärnsystems reaktioner börja förklara i vilka delar av en organism det vi ser här. Efterhand som vi lär känna vårt eget inre kan vi börja upptäcka samma ting ute i universum. Dessutom kan vi lära oss att uppfatta vårt eget inre som ett universum i kraft av den välkända natthimmel som vi ser som ett universum med mörk rymd och lysande solar. Och detta är ju alltså något som vi även börjat upptäckas av elektriska universumforskarna. Och jag tänkte visa en liten del av ett föredrag som hölls i England 2018. Där man alltså kommer in på att universum är levande och att det förefaller vara delar av en makrokosmisk organism som vi ser i kosmos. Jag har själv klippt ut en bit ur detta föredrag. I samband med det så försämrades bildkvaliteten, men ljudkvaliteten fungerar fortfarande bra. Ja, den begynnande förståelsen av universums elektriska natur leder som vi sett till att vi börjar upptäcka att universum är levande och enligt Martinus för oss forskningen därmed in på ett område som gränsar till den andliga världen. Martinus skriver: men denna vetenskap leder fram till gränsen till en annan vetenskap, den andliga vetenskapen vars uppgift är att berätta för människorna om de andliga eller strålformiga materierna, vilka som på en skala leder från de finaste fysiska materier till grövre andliga materier, vilka sin tur leder fram till allt finare andliga eller psykiska materier. Och vidare skriver Martinus: den fysiska vetenskapens arbete med strålar och vågor, med elektricitet och magnetism har visat åtskilliga människor som har befriat sig från vanetänkande och materialistiska fördomar, vilka stora möjligheter för utforskning av hittills okända områden av livet och dess lagar som ligger framför människorna i framtiden. Och elektriska universumforskarna måste ju sägas vara bra exempel på forskare som befriar sig från vanetänkande och som trots starkt motstånd från mainstream-astronomerna vågar gå helt nya vägar. Och de är, som det verkar, på rätt väg. Martinus skriver: den kursändring som vetenskapen nu håller på att göra kommer alltså att avvika från den gamla vetenskapliga kursriktningen på så sätt
att medan den gamla resulterade i mått, vikt och hastigheter kommer den nya vetenskapens fakta att bli ande, liv och medvetande. Att forskning inom elektricitet och magnetism skulle leda till andlig forskning kan ju inledningsvis vara förvånande. Men Martinus klargör detta i detta följande avslutande citat. Detta blir kanske lättare att förstå när man blir förtrolig med att den andliga världen i verkligheten är en elektrisk värld i ren kultur. Ja, den är elektricitetens egentliga hemstad. Enligt kosmiska analyser är elektriciteten hela universums livskraft. Den är själva Guds ande. Tack så mycket. Mm.